God eftermiddag. Du där, jag här. Mitt namn var Rickard Ricardo. Jag ska läsa ur ett kvartalsandagsbok. Allt det goda vi har i Kristus nöjt, Paul Erik Sahlberg. Genom den heliga ande. Halleluja. 1 februari, räkna inte bort undret. Plötsligt stod där en Herrens ängel och ett ljussken lyste upp rummet. Ängeln stötte Petrus i sidan och så väckte honom och sa: skynda dig upp. Och då föll de här kedjorna av från hans händer. Här står det i Apostlagärningarna 12:7. Petrus hade blivit satt i fängelse och dagen därpå skulle han avrättas. Han satt fast kedjad och utanför fängelseporten satt en vaktstyrka om minst 4 män. Hur stor chans hade Petrus mänskligt sett att bli befriad? Svar: 0%. Men Gud är specialist på 100%. Fängelseportarna öppnas av ett sändebud, det vill säga en ängel. Och inför himmelens härsmakt har jordens härsmakt inget att hämta. Undret sker. Ben Carson, kristen neurokirurg och bestsellerförfattare, berättar i en av sina böcker hur en 4-årig pojke med hjärntumör kom in till sjukhuset. Doktorer som undersökte pojken bekräftade att tumören inte gick att operera. Jo, Gud kan hela, sa föräldrarna. Carson, om en personlig kristen, försökte förklara för föräldrarna hur allvarligt läget för deras son var. Men de stod på sig. Gud gav oss det här barnet. Vi bad till Gud att få kontakt med en kristen neurokirurg. Och jag tror att du är bönesvaret och att Gud kommer att hela honom. Biopsin visade emellertid fortfarande en mycket svårartad malign cancertumör. Men så hände något överraskande. Pojken blev bättre och bättre och några dagar senare så lämnade pojken sjukhuset. En av Carsons doktorskollegor sa: ja, jo, jag har varit ateist länge eller inte sett något behov av Gud. Men det här fallet har fått mig att ändra uppfattning. Var besignad. Guds nåd och frid i Jesu namn till dig också. Amen, hej.